Ska vi se här, nu! Nu! Nu är vi i bild! Gertrud! Ja! Kom! Skynda dig nu! Ja. Det är i bild! Va? Det är live! Från soffan! Jag är ju där, men här är du! Och här är jag! Ja! Och vi skulle ju berätta någonting viktigt! Ja, och det är så tråkigt. Ja. Vem var det vi skulle hälsa ifrån? Ja, vi... Therese Corona skulle vi hälsa ifrån. Ja, nej. Jo. Corona, nej, det var något... Jag får se på lappen här. Jag tror det är fel. Det, ja, vi har lappen här. Ta fram glasen, för ja, annars ser jag ju inte. Så att rätt blir rätt. Och tvivlar inte du? Inte rätt blir fel. Så läs du... noga. Vad står det? Therese Krona. Ja, Therese Krona skulle vi hälsa på. Men det var någonting från med corona. Och den här kon vid 19. Vilken ko? Ja. Ja, den vid 19. Ko vid väg 19? Ja. Ja. Vad gör han där? Nej, det var ju det här att vi får ju inte träffa barnen på lördag. Får vi inte träffa barnen? Nej. Varför då? Nej, men det var den här kon vid 19, så får vi inte träffa barnen och det är så... Men vi hade ju en rolig... Vi har en rolig nyhet också ju. Gertrud! Ja. Vi har en rolig nyhet! Vadå? Det är ju... Vi kommer ju filma allt! Jaså? Ja! Så alla kan se? Man kan se det senare! Jaså? Ja! På vadå? På tuben! Tuben? Vilken tub? YouTuben! Inte på Facebook, för där är ju allting annat. Ja, men också på Facebook. Yes. Och YouTuben. Och allting. Alla kan se det. Alla? Ja. Till och med jag. Ja, och vid ett senare tillfälle då. Oh. Det kommer meddelas och det kommer bli så bra. Oh, det är ju bättre sent än aldrig, som man säger. Ja, så hej! Det var det vi ville säga. Var rädda om er allihopa. Jaha, ska vi sluta nu? Ja, nu säger vi hej då. Jaha, jaha. Ja. Hej, hej. Jag hej då. Glöm inte att stänga av den. Åh, Gud välsigne er. Nu kan vi se vad steg. Nej, nu stänger vi av den. Ja, men jag kan inte med. 1, 2, 3. Hej, hej. Nej, det gick inte. Nu gick det. Jag är lika.